Hampus Amarone Andersson, SM-final först och främst. Hur länge har du drömt om det? Hela mitt liv varifrån. Jag var inte ens född när jag tog SM-guld senast och ens var i en final. Så länge jag kan minnas. Det är de här stora matcherna man vill spela. Du har ju varit lite grann i skymundan ganska mycket den här säsongen. Idag tog du större plats. Hur var det? Jo, jag får väl hälsa mig själv välkommen in i slutspelet. Men det var riktigt roligt att kunna få bidra helt enkelt. Ja, inte bara det. Du hade en viktig roll också när ni fick momentum i matchen. Ja, alltså det... Ibland hamnar man i svart klubb. Jag har genomgått att vara på det. Jag tyckte att laget gjorde det där. Men... ett par minuter in i andra halvlek. Förra året när ni gick in i slutspel var ni liksom en underdog hela vägen. Mycket fokus på målvaktsspel som inte riktigt fanns där. Och ni hade kombat med Europacupen och så vidare. Beskriv skillnaden på stämningen i laget nu jämfört med då. Det är skillnaden. Det är svårt att sätta fingret på det, men vi har väl kanske ett helt annat lugn. Inte för att vi inte hade någon tro på det förra året, men alla de här skadorna, framförallt på målvaktssidan, det blir som en hicka i flowet helt enkelt. Och ja, vi är bara tacksamma för att vi har kvar det. Duktiga målvakter och tillbaka Niklas Skaft som var skitduktig idag. Men ibland går man ju in i matcher som, ja fan, kom i Barcelona, kom i Vesprem, kom i vad som helst. Ni kan inte ta oss idag liksom. Som, jämfört med när ni var lite trippa på tå förra året. Den känslan, alltså, den kommer och går helt enkelt. Alltså ibland så kan man tänka, fan det spelar ingen roll om Niklas Landin står i målet eller om det hänger om slips i målet. Alltså det spelar ingen roll, bollen ska bara in. Men ja, som jag sa innan, det gäller att ta vara på de stunderna man har under match. Det går roligt. IFK Skövde väntar nu i final. Första spontan tanke på det? Första spontana tanken är att självklart skit ska ju kunna spela om medaljerna. Skövde är duktiga. De kom högre upp än oss i serien. Jag minns inte ens vad matcherna blev i seriespelet, men Jack Thorin förbannat duktig. Vad heter mittnian? Han dansken också. Helt Jepsen. Jätteduktig. Så det gäller att njuta ikväll och sen så förbereda sig på den matchen. Eller de matcherna. Hur njuter Hampus Andersson när han njuter ikväll? Vad blir det för gott? Eller unnar du dig? Du vill inte säga Maradona. Nej, du får säga precis vad du vill. Du kan säga maxmål eller vad någonting. Jag vet inte. Jag tar nog ett glas eller två Maradona ikväll. Såklart, för de fina arenorna. Du, för din egen del då, du gör dina sista matcher i Ystads IF nu. Hur ser din framtid ut? Den är osäker. Just vad som gäller handbollen har jag väl inte riktigt reflekterat jättemycket, utan jag är öppen för anbud helt enkelt. Och sen så får man ta det som det kommer. Vad har du sagt till din agent? Fixa någonting i södra Spanien nu. 30 000 svart helst. Svart alltså, ja. Nej, men det pratar man inget högt om. Nej, men det hade ju självklart varit roligt med ett äventyr. Men ja, jag vill jättegärna spela handboll ett år till.